OPF nummer 7 som især finns tabell där. Pratar vi om index. Den procentuella ökningen av index var lika stor mellan år 2005 och 2010. Så mellan år 2000 och 2005. Vilka tal ska stå i den tomma rutan? Okej, okay, ska vi titta först på förändringsfaktor då. Förändringsfaktor mellan 2005 till 2010. Så får vi 1, nya värde är 180. Vi där att med det gamla värdet är 120. Så får vi om vi tar kanske med 20 den här. Eller 60. Eller 60 där. Så får vi 3,5. Så får vi 50. 50 där. Så har vi 150 hundradelar. Och nu lättare. Eller 1,5. 150%. 150 säger vi bara. Det finns ingen procenttecken. Okej. Okay. Nu har vi förändringsfaktor 2000 till 2005. Det ska vara samma sak, 150 ska det vara. Men det vet vi inte. Så har vi 150, det är lika med nya värdet, alltså 2005 här, där, 120. Gamla värdet, det vet vi inte. Kan vi skriva gamla värdet då? Då har vi, om vi räknar gamla värdet här, vi skulle dividera nya värdet och förändringsfaktor. Så gamla värdet är 120, dividerat med 150. Förkortar vi det med 50 först, nej med 10 först. Aj. 30 kanske. Därför att, 30 kanske. 30. Så har vi 4. Och sen den här måste vara 5. Med 20 där, med 20. Det ska vara 80. 100. Så har vi 80. Det skulle stå här 80. Undrar om det finns annat sätt att göra. Ska kolla. Jag vet inte om man kan använda den här. Den här. Jag vet inte. Men vi kan väl prova. Till exempel förändringen. Förändringen. Nej, inte förändringsfaktor. Förändringen är lika med. Förändringen är lika med. Skillnaden. Så skillnaden. 180. Så tar jag 160. Dividerat med det gamla värdet. 120. Så har vi 60. Dividerat med 120. Det betyder att det är en halv. Det är 50%. Det vet vi där redan. Och det ska vara skillnaden mellan det gamla 120. Så tar jag med någonting. Det nya värdet här. Nej, det gamla värde, förlåt. Det gamla värde, alltså 2000, år 2000, dividerat med det gamla värde. Det skulle vara, det är lite komplicerat, det skulle vara 50% också. Så, det är lite svårare på något sätt. Jag tror det är mycket enklare än som jag gjorde. Hur ska man göra då? Så har vi 120. Så tar jag med gamla värde. Om vi multiplicerar båda led med gamla värde. Så har vi 50. Gamla värde. Så har vi 120. Så tar jag här med. Adderar vi. Om vi adderar båda led med gamla värde.
Kanske vi kan behålla 1,2 då. Vi tar 1,2 här. Så att det blir lättare. 0,5 där. Så har vi är lika med. Men här blir 0. Så om vi adderar, det blir 1,5. Så har vi gamla värde. Om vi dividerar både led med, oj, här, klantat. Den här är inte så, jag är inte så säker om det går med vad jag gör med. Så har vi 1,2 dividerat med 1,5. Eller 12, 15 delar. Om vi dividerar med 3, om vi dividerar med 3 så får vi 4 femtedelar. Förlänger vi med 20, förlänger vi med 20 och vi fick också 80. 100 delar. Och det ska vara 80 där. Det gick. Men det är lite mer komplicerat tycker jag.